Så, nya uppgifter. Vi har ja, två termer, division med två termer då. Som vi har sagt innan vi har osynlig parentes där. Så vi måste först räkna täljaren och nämnaren innan vi kan dividera. Så den här blir 20 så det är med 5, Här är 15. Dividerar med negativ 5 som vi ser där. Då har vi negativ 3. Och vi har 2. så drar med 14 det är det negativ 12. Vi har negativ 3 där. Då har vi negativ negativ då har vi 4. Positiv. Och som du vet nu, vi har ja, som intill varandra så vi har negativ 4 och därmed 5. Därmed 4 så drar med 5. Så har vi 1. Där och sen vi har negativ 1. Så svaret är negativ 1. Sen här in till varandra igen så 18 är därmed 6 och in till varandra 10 subtraher med 2. Så har vi 24 är med 8. Då har vi 3. Där i e också här på andra sidan.

Negative 8 6 are, so, are negative 2. So har vi negative 22. If vi negative 2, då har vi negative 11. positive 11 var per se